Viktor Löf, back nummer 50. Jag har ingen. Jag gör inga konstiga saker, det är oftast då man får smeknamn. Min uppgift är att städa toaletten i alla fall. Kanske stoppa in i diskmaskinen. Har nötfärs souvlaki faktiskt. Med ris och turkisk yoghurt. Oj. Jag gillar Peaky Blinders. Det är den serien jag fastnar mest för. En svensk i sådana fall, Sune Sommar faktiskt. Det är en gammal film. Det är en svensk klassiker. Men det är nog min favoritfilm, jag tycker den är rolig. Varje gång jag tittar på den. Min pappa spelar trumpet och min farmor piano. Så jag har nog lite i blod, men jag har aldrig riktigt provat på det faktiskt. Så jag kan inte säga, men jag är inte helt ondöv. Det är jag inte. Jag skulle nog vilja jobba inom serviceyrket. Det skulle vara kul att vara typ hovmästare eller något sånt där. Kanske en iPad när jag var 18. Den har jag fortfarande, även fast den är lite trasig, men den funkar ju. Kanelbullar är min favorit. Alla kategorier faktiskt. Så. Hyvää huomenta. Tervetuloa. Välkommen.